Hej välkommen. Det här är Matematik M2a. Alltså boken som jag kommer att äh, ha som referenslitteratur. Äh, jag går igenom det första av alla. Förenkla uttryck i kapitel 1, uttryck och ekvationer. Äh, några av dessa är bara repetition från den som du har lärt dig i matte 1a. Så, men jag ska Försöka att påminna dig om uttryck först. Så vi ska titta på uttryck. Okay, för enkla uttryck. Men vi ska titta på uttryck. Till exempel vi har tre. Det här är ett uttryck. Det är ju vad vi kallar för konstant. Okay. Konstant betyder att tre betyder tre. Den kommer inte att ändras. Men om jag säger att jag har 3 x, den här trean är ju konstant, men x där betyder att vi har en variabel. Okay. När, när vi har variabel, det betyder att vi behandlar dem annorlunda. Det handlar om, den här kapitlet handlar om algebra ju, så när vi har bokstäver eller variabler då behandlar vi dem på annat sätt, inte som konstant. Okay? Jag brukar säga till mina elever att de kan ge namnet på x, till exempel tre uh, apelsiner till exempel. Då blir det lättare att komma ihåg i hjärnan då. Lättare också att förstå. Okay. Eh, varför förenkla uttryck därför vi kan inte vi kan inte räkna ut uttrycket om det finns inget värde på variabler. Men vi kan förenkla det. Ska vi se. Eh, till exempel vi har ju fem exempel här, den här är exakt samma som finns i din bok. men Jag ska bara eh, förklara hur de det. den här eh, rutan den blåa rutan. Så. Till exempel vi har 8 subtra med 5x plus 1 minus 2x. Så Att förenkla den här så måste vi först äh, samla alla som är äh, konstanta. Eller du kan börja också med alla som är variabler. Men därför vi började med konstant här så kanske det är lika bra att vi så, samlar alla konstanta. Så vi har åtta där. Vi har ett där. Då, då kan, vi, kan vi samla dem, Så till exempel åtta plus ett Och sen som du ser där också, vi har andra med, med variabel, den. Ser du vad jag gjorde? Jag har ringt in även den här räknesättet, inte bara självaste uttrycket. Det är inte... Förlåt för det. Det ska bara göras någonting. Okay. Så det betyder att det här är tecken, måste vi inkludera också. Okay. Så Vi har minus 5x och sen minus 2x. Och då är vi redo att förenkla den. Då har vi nio subtraher med sju x. Okej. Okay. Vi ska titta på b. Ser du att det finns parentes här. Vi brukar räkna parentes själv eller först men vi har ju eh, uttryck med variabel så vi kan inte göra det just nu. Om det är um, om det är plus för parentesen så bara ta bort parentesen. Det finns ingenting du, kan, du måste göra där. Så bara ta bort den. Så har vi 4i där med 8 subtraherat med 3i. Och sen om jag skulle samla alla med variabler. 4i minus 3i. Och sen alla konstanta då. Så har vi i plus 8. Okej. Okay. Men problemet nu, titta sig på C nu, C, D och E, så ser du att före före heter den, parentesen är det minus. Så när det är minus före så ändras alla tecken där inne. Så vi har nio den här femman, just nu är det positiv, så ändrar vi den till negativ fem. Och den är 2x, just nu är det positiv också. Sen drar vi den med negativ. Så den femman var positiv innan, blev det negativ. Eller plus 5 innan, då är det minus 5. Nu är det, det är 2x innan, plus 2x innan, då är det minus 2x. Det är det när det är minus före. Okej, okay? nu kan vi räkna. Här är 4 minus 2x. Och sen har vi också den d. Vi gör det exakt lika, vi har ju 6x, och sen vi har plus 3 just nu, då hade det blivit minus 3, och sen har vi minus x, just nu blir det plus x. Okej, okay. så har vi 7x minus 3. Och sen har vi också den här också, så har vi 2i. Vi har plus 8i just nu så blir det minus 8i. Och sen vi har plus 5, så blir det blir minus 5. Man kan, man kan förklara det också. Jag kan förklara senare. Men just nu, vi räknar den här först, så har vi negativ eh, 6i minus 5. Eh, man kan förklara på det här sättet också, vi kommer att använda den senare, man kan multiplicera in den här negativ. Så negativ 5 är negativ, multiplicera med positiv 5 så blir det negativ 5. Det finns osynligheten där också om ni vill göra det. Så negativ 1 multiplicerar med 5 är negativ 5. Så negativ 1 multiplicerar med 2x är negativ 2x. Detsamma här också. Det finns osynlig där, som jag har sagt, så negativ 1 multiplicerat med 3 är ju negativ 3, negativ 1 multiplicerat med negativ x blir det positiv x. Och det är samma här också. Men om det är bara negativ det är jättebra bara att byta ja, tecken. Då klarar du jättebra. Okej, okay, så so det finns ju här två uttryck. 200 plus 250x, äh, ja. och sen B är ju 180 plus 200x. Vi skulle addera A och B. Så att A är ju 200 plus 250x. Och sen, det här är ju A, och sen addera med B. 180 adderar med 200x. Många elever har problem att sätta in parentes. Jättebra om du lär dig att göra det. Det betyder att de hör ihop. Alltså A motsvarar det hela som ingår in i parentesen och B är det hela som ingår i parentesen. Okay? När det är plus allting det är det inte så stort problem men sen när det är B då blir det problem om du ska inte använda Eh, parenteser. Så har vi 200 nu plus 250x adderar med 180 plus 200x. Ser du att det här jag jag så innan om det är plus före så man behöver inte göra någonting. Då så, då har vi 380 adderar med 450x tillsammans. Nu ska vi titta Istället när vi subtraherar så har vi 200, 200 fortfarande, nej inte 2200, adderar med 250x. Och sen har vi subtraherar med 180 plus 200x. Då ser du att du har, jag har parentes fortfarande, så Ser du skillnaden nu om det finns ingen parentes, så det betyder att vi har 180 plus 200x. Så det är den som är jätteviktigt med parenteser. Så har vi 200 adderar med 250x subtraherar med 180, nej jag skulle ta bort parentesen nu så jag ska inte ha parentes subtraherar med 180 adderar subtraherar med 200x därför att vi har negativ före. Så har vi 20 plus 30 50x, inte 30, 50x. Titta här, om den här har du inte använt äh, parentes det ska se ut så här. Så, då blir det blir ett plus där. Då är det fel. Så Kom ihåg, om de hör tillsammans, så sätter, er, sätter in vi in parentes. Okej, okay? om du tycker att det är svårt, titta en gång till. Du behöver inte titta hela, men de som platsen eller begreppen som du som du tycker att det är svårt kan du repetera igen eller gå vidare. I förenkla uttryck, eh, sidan 7-9. Och du ska titta på 1001-1014 som eh, för, vad heter det, vad skulle jag säga, För. Eh, uppgifterna som du ska göra. Och sen ser du att det i slutet av boken, Fasit där, så att du kan titta om du har gjort rätt eller inte, 232 sidan 232 till, för kapitel 1 är ju sidan 232 och, oj vad långt det här kapitlet till 236. Okej, okay. och sen ses vi för nästa genomgång. Lícateo edo.